Hej, Yggdrasil här. När jag stannade i ett bibliotek på väg hem från jobbet och såg en serie med den här författaren, den här stilen och den här taglinen. En dag kommer Talcross att sona sina brott. Under tiden begår han ännu fler. Ställdes mina förväntningar på spets. Serien jag läste gav mig mer eller mindre allt jag ville ha. Men innan jag pratar om serien ska jag prata lite om upphovsmännen. Fabien Yuri, som skrev manuset, är känd i sitt hemland Frankrike. Där han har vunnit ett halvt ton pris för sina serier. Och han har även börjat ges ut i andra länder. Till exempel av albumförlaget här i Sverige. Hans grafiska roman, Stalins död, blev även filmatiserad i år. Även då filmen såklart hämtar mest inspiration från verkliga händelser. Hans serier är väldigt cyniska, väldigt mörka och otroligt våldsamma. Öppna en bok med hans namn på omslaget och du kan vara säkert möta en tunnel av elände med föga eller inget ljus i andra änden. Illustratören Bruno Tillieu, som helst går under sitt förnamn, föddes i Tyskland och studerade konst i Paris vid tiden kring millennieskiftet. Efter sina studier började han teckna serier med manus av både sig själv och andra. Brynus och Nyrys samarbete inleddes när den sistnämnda ville behandla ämnet slaveri, närmare bestämt göra en grafisk version av 1800-talsförfattaren Eugène Sues kontroversiella roman Attargul. Men han hade svårt att hitta en passande tecknare. Om han hade valt att samarbeta med en som hade en realistisk stil, hade de brutala bitarna i förlagan blivit för frånstötande för honom, och det var inte riktigt där han ville fokusera. Därför tog Nyry kontakt med Bruno som tecknade i en enklare, lite mer cartoonisk stil. Och det var kanske också därför som deras version av Attargul blev så uppskattad när den kom ut under 2011. Nyry och Bruno hade bra erfarenheter av samarbetet och de ville gärna följa upp det med en ny bok. Bruno hade blivit väldigt intresserad av hur amerikanska rednecks porträtterades i filmer under 70-talet i så kallade hick flicks. Och han ville gärna göra en bok som rörde sig i de miljöerna. Nyry ville också behandla amerikansk kultur, men han var mer fascinerad av gangsternoir från 40-talet, en tid då filmcensuren tillät mycket mer än under kommande decennier. De kompromissade och resultatet ser ni framför er. Rätt så häftigt sätt att samarbeta på om ni frågar mig. Påminner lite grann om hur East of West uppstod, fast det är en helt annan video. Talcross är en gangster som reser runt i efterkrigstidens USA på jakt efter skumma uppdrag. När en siciliansk maffiaboss ber honom sno heroin från en rival tar han och hans vänner villigt sig an jobbet. Det går, som det brukar heta, lite snett och snart befinner sig Tyler på flykt med 17 kilo mexikansk brunt i bagaget. När han kommer fram till byhålan Black Rock tror han att hela historien är över, men det finns andra typer som inte är rädda för att göra honom till en bricka i sina egna spel. I likhet med många andra serier av den här typen så ligger den största svagheten även i den största styrkan, nämligen stilen och formen. De båda upphovsmännen har, som jag nämnt, väldigt särpräglade sätt att jobba på. Bruno tecknar i en grovhuggen stil där bara det mest nödvändiga syns på pappret. Den tystlåtne Tyler tecknas till exempel utan mun ibland. Resultatet blir slående och allvarligt, men det funkar av och till. Karaktärerna blir svåra att känna något för, men det kan förstås också bero på Nyrys cyniska sätt att porträttera den på. Samtidigt uppskattar jag vad Bruno gjort, för han ger verkligen serien något extra. Den känns mycket mer som ett hantverk än så många andra nutida serier jag läst. Jag måste också nämna den fantastiska färgläggningen av Luen Qua, som också jobbade på Attargul. Hennes val att bara använda en nyans per fält kan verka lite konstig, men det förstärker verkligen upplevelsen. När varje scen är så tydligt dominerad av en viss färg blir känslan som varje scen förmedlar så mycket tydligare. Det känns som något ur en helt annan värld, samtidigt som det förstås finns drag som är lätta att känna igen. Men det mesta av detta ligger i manuset. När pessimism och cynism tas på för stort allvar kan resultatet lätt bli lite skrattretande, men så är inte fallet här. Jag har visserligen nämnt att Fabien Yuri skriver på ett väldigt svartsynt sätt, men att det gäller främst världen hans berättelser utspelar sig. I huvudkaraktärerna ligger det ofta något tragiskt och det hamnar ofta i situationer där det måste handla orätt. Och det är svårt att avgöra hur bekväma det själva känner sig i det. Tyler är en helt kallblodig yrkesbrottsling i början av handlingen och så även i slutet. Men han är ingen psykopat och han finner ingen glädje i vad han gör. Han är helt enkelt bra på sitt jobb, men fortfarande benägen att göra misstag som han sedan måste hantera så gott han kan. Efterhand blir det också mer och mer oklart om han begår de hemska handlingarna som han gör för att överleva eller för att hjälpa andra. Om händelserna i denna bok förändrar Tyler återstår förstås att se, så jag hoppas att Jonas Andersson och Company kommer att översätta några av uppföljarna.
BlackRock går dessutom att läsa som något av ett kärleksbrev till amerikansk populärkultur. Berättelsen är som en gangsterfilm med kulisser tagna ur en neovästen, samtidigt som åtminstone en scen är en direkt hommage till Den stora sömnen av Raymond Chandler, urfadern till alla noir-deckare. Så den här serien har verkligen lite av allt möjligt. Den har biljakter, tågfighter, Mexican standoffs fast i Texas, giftiga ormar, islandssituationer, a bell of mines, sex olika berättarperspektiv. Och personligen tycker jag att allt hänger ihop rätt väl. För det finns alltid en någorlunda logisk förklaring till varför händelserna inträffar. Det enda som störde mig lite var, spoilers på väg, att boken har ett perfekt klimax men ändå fortsätter en bra bit efteråt och liksom har ett andra klimax. Det har dock blivit ett rätt vanligt sätt att överraska publiken på det här laget, och faktiskt undrar jag om det inte rör sig om ännu en direkt inspiration, för filmen Django Unchained har ju en liknande struktur. Fast det funkar nästan bättre i Black Rock, om ni frågar mig. Det stör egentligen inte flowet i berättelsen. Det finns såklart mycket mer att säga om serien, men Tyler Cross Black Rock är en så pass bra serie att det är nog dumt att fortsätta försöka analysera den. Jag nöjer mig med att rekommendera er alla att läsa den och bilda er egen uppfattning. Albumförlagets utgåva är väl översatt till svenska av Stefan Karlsson och innehåller dessutom extra material i form av posters och omslag. Mitt betyg blir 4 av 5. Har ni läst Tyler Cross Black Rock? Skriv då gärna vad ni tycker i kommentarsfältet nedan. Om ni inte har läst den och inte vill läsa den, så ta och plita ner förslag på nya recensionsobjekt du kan sätta tänderna i. Jag är Yggdrasil och tack för att ni har tittat. Länge lever serierna.